Hej allihopa! I den här videon ska vi ta en titt på Shiyi Duomo Cube, eller Duomo Cube kanske, och Shengshao Magic 4x4 Tower. Jag är väldigt sugen på att få prova det här pusslet, för att jag såg en video på den för ett tag sedan och det verkar som ett pussel som verkligen passar mig. Det här var en cool låda, det sticker ut så här, jag kan liksom känna bitarna på den. Men vi tar och börjar med den här som är lite lättare. Och den här har vi haft på Cubos jättelänge, men jag tror aldrig att jag har gjort en video på den. Jag bara gick runt i lagret och tittade, vad har jag inte gjort en video på? Och jag tror inte att jag har snackat om den här förut. Så ja, jag tänkte att det här blir ett bra läge. Och har du något tips på kuber som du skulle vilja se mig göra video på, så skriv en kommentar nedan. Den här ser ganska unik ut, väldigt stora bitar här, och det är ju ett pyramidsliknande pussel som man vrider runt hörnen så här. Och jag tror faktiskt inte det här ska vara ett väldigt svårt pussel. Vi tar och blandar om och bara kör. Jag har ju löst pyramids liknande pussel förut, så jag har hyfsat mycket erfarenhet, även om jag inte är väldigt duktig på pyramids när det gäller liksom snabblösningar då. Men ja, jag tror att det här är blandat. Man kan inte blanda om de här hur mycket som helst, för att de har ju inte jättemycket bitar. Men vi kan börja med att kanske lösa hörnen, det brukar jag göra på såna här pussel. Och då blir det så här. En sak som är lite intressant, man kan ju få tanken att jag ska få blå över hit. Men det går inte riktigt, för att den här kan ju bara rotera på plats. Man kan inte byta plats på hörnbitar. Så den blå sidan måste vara på en sida där vi har fyra eller tre blå hörn då. Så till exempel här borta. Så. Och sen då har vi den sista kvar och den blev automatiskt löst, så det var ju smidigt. Okej, då är frågan om vi kan lösa de här bitarna genom att göra en helt vanlig sledgehammer som på en pyraminx. Det här känns väldigt likt pyraminxen. Okej, så vi behöver en blå bit. Den här har blå och grön. Kan vi lägga ner den dit? Så jag gör en algoritm som är ganska lätt. Jag flyttar ner den här blåa biten dit och sen flyttar jag undan det här så att jag kan lägga tillbaka det hörnet. Och sen lägger vi tillbaka det där. Och då hamnar den på rätt plats. Superlätt. Okej. Då kan vi göra samma sak med den här andra blåa biten. Så. Ja, blå och röd. Det här såg ju rätt ut. Men det är inte rätt. För att den här är gul. Så vi vill ha blå och röd där. Så vi gör samma algoritm igen. En helt vanlig sledgehammer. Och sen kan vi lägga ner blå och gul här. Så. Vi har en motorcykel. Den här säkert ni också. Okej, okay. Sådär. Så vi har gjort som en liten ram här. Jag tänker att jag löser de här centerbitarna sist, för jag kan en algoritm för det. Det är egentligen bara att göra fyra sledgehammers. Jag lägger till toppen igen. Blir det så här kanske? Jo, okej, okay, nu ska vi se. Ja, okej. Okay. Man kan lösa de här bitarna i princip precis likadant som en pyraminx. Så om du kan pyraminxen, så var det där nog inga konstigheter för dig att följa med vad jag gjorde. Sen har vi det här sista fallet då. Och då ska vi lösa centerbitarna. Och om man håller den så att de två bitarna jag vill byta plats på ligger så här. Och bara gör sledgehammer fyra gånger, tror jag det är. En. Så. Två. Tre gånger var det. Okej, okay, då var den löst. Okej, okay, så det här var inte ett jättesvårt pussel. Så det här pusslet ligger i svårighetsgrad runt pyraminxen då. Så om du kanske gillar pyraminxen och vill ha något liknande, så kan det passa dig. Eller om det är så att du inte har en pyraminx och vill skaffa något lite mer unikt, så kan du köpa den här. Den är också väldigt billig, så ja, bra vridkvalitet och så också. Jag har egentligen ingen negativt att säga om den. Nu går vi vidare till Magic Tower. Okej, så här har vi den då, och det är en modifikation på en 4x4. Och 4x4 är ett av mina favoritpussel någonsin, så det är därför den här tilltalar mig så mycket. Men det finns också i fler storlekar. Jag tror det finns i vanlig 3x3 finns, och sen 5 och 6x6 finns, vet jag också, för vi har dem på Cubos. Så ja, jag tänker i alla fall prova på fyran, för att den lockar mig mest. Och ja, det här ser ut som en Master Pyraminx liknande i alla fall. Men det är det inte. Så den, man löser den inte som en Pyraminx, utan snarare som en 4x4. Så det här ska bli väldigt spännande. Jag tar och blandar om den. Och ja, man vrider så här runt hörnen. Och eftersom den 4x4, så har vi ett lager där,
ett lager där. Så ja, det är lite konstigt. Det här pusslet är knasigt. Jag ser att en 4x4, för att man löser den ungefär som en 4x4. Och jag tror liksom mekanismen i den är en 4x4. Men man kan inte vrida på toppen enskilt, så egentligen blir det 1, 2 och 3 lager. Lite knasigt. Ni kommer få se när jag löser den. Ni som kan lösa en 4x4 kommer hänga med i den här lösningen. Så ja, det här är ett riktigt spännande pussel. Jag tror vi kör igång. Man behöver nog inte blanda den så jättemycket mer. Ser ganska snygg ut tycker jag. Och eftersom det är lite av en blandning av en pyraminx och en 4x4, så ska vi ta och lösa topparna först tror jag. Vi provar det, så jag kör samma metod som jag körde alldeles nyss. Det är kanske lite dumt. Vi provar, vi lägger till topparna i alla fall, så får vi se. Och sen ska vi lösa då centrarna. Och man gör kanske bara så här. Jag gör precis som jag skulle göra på en 4x4. Så jag tar upp den där liksom positionen dit, vrider över den och vrider ner dit, så får vi blå. Jag ser att topparna blandades om, så det var ingen bra idé. Vi börjar med reduktionen först, precis som man gör på en 4x4 då. Så vi vrider till centerbitarna här. Vi försöker alltså göra den till en 3x3 i princip. Så vi ska para ihop de här i par och de här i tripletter, eller vad det nu kallas. Okej, okay. Så där, och sen ska vi ha den där gröna biten ner dit. Så det jag gör är att jag liksom flyttar upp den här positionen dit, och sen vrider vi över den där så att de byter plats, och sen vrider vi tillbaka. Jag ser ju här att det här går snabbare än en 4x4, eftersom vi bara har 3 bitar i mitten. Det här känns konstigt. Man löser den så likt en 4x4, men antalet bitar är ju helt annorlunda. Nu ska vi para ihop såna här bitar. Så vi ser att jag har grön och gul där och grön och gul där. Då kan vi, jag vrider den så att jag kan vrida över den dit, sådär, så att de matchar. Och sen vill jag ju få tillbaka centrarna, så jag byter ut det här lösta paret mot ett par som inte är löst. Och så lägger vi ner den i den positionen där mitt par låg. Då kan jag vrida tillbaka centern, sådär. Och då är alla mina centerbitar fortfarande lösta, men nu har vi ett färdigt par. Den råkade hamna på rätt plats också, men det kan vi ignorera. Okej, okay, så ett till exempel här då. Jag vrider över blå och röd hit. Och sen byter vi ut den där mot kanske det här som inte är löst. Så att vi då kan vrida tillbaka så att alla centrar är löst. Och det här kan vi bara repetera om och om igen. På en 4x4 gör man det här ganska mycket. Men här tror jag att det kommer gå hyfsat snabbt, för det är inte så många bitar på den här. Så vi fixar de två. Och så byter vi ut det mot de. Ska vi se, vad gjorde jag? Var det där rätt? Jag tror det blev rätt. Oj, vi är redan klara. Jag tror jag hade lite tur. Det blev en 3-cycle där. Okej, okay. Då slapp jag liksom den här pariteten som kan hända på en 4x4 där. Där jag bara har 2 stycken som behöver byta plats på varandra. Men det är inte jättesvårt att lösa om du är duktig på en 4x4. Okej, okay. Så nu kan vi prova att lösa den lite mer som en pyraminx. Eller lite som vi nyss gjorde på Duomo Cube. Så jag börjar med att lösa hörnen. Så vi sätter 4 blåa hörn sådär. Och sen ska vi se. Då ska blå och rött ner mellan där. Så vi gör en sledgehammer. Exakt som jag gjorde på Duomo Cube. Det var ganska lägligt att jag tog båda de här kuberna i samma video faktiskt. Så då gör vi samma sak här. Det är som en pyraminx också för dig som kan den. Sådär. Och igen så kommer vi att spara centern till sist. Så kan vi göra exakt samma algoritm där. Då ska vi se. Ingen av de här ser ut. Eller vänta, jag lägger den på rätt position och då kan vi byta plats på den här två med en helt vanlig pyraminx-algoritm. Aha, det kunde vi inte. Jag fick paritet här, så man kan få pariteter på det här eftersom en 4x4 kan få det. Och jag vet inte hur man gör paritet-algoritmen på den här, men jag tror att det följer med en guide. Ja, det gör det. Jag tror jag visade den innan till och med, jag är lite snurrig. Inte kinesiska ska vi ha i slutet. Här har vi det. Ska vi se. Jag lägger upp det sådär. Då ska vi ta och bara följa med där. Så man ska hålla den så enligt bilden.
Och så ska vi göra de här dragen. M. Hur ska man göra ett M på den här? Finns det liksom inget mitten... Ja, okej. Det här måste ju vara mittenlaget. Vad konstigt. Så... Men då kan man göra liksom ett M där. Det där lagret liksom. Men du har ju samma här. Så hur vet man vilken av dem som är rätt? Det kanske inte spelar någon roll. Vi provar. Okej. De säger det. Så MU. Det här är ju U-lagret då. Så MU måste ju bli det där. Så... Och U blir åt det där hållet. Så. Okej. Så då har vi gjort MU. Fast det skulle inte vara U, det skulle vara mot sols. Okej. Så det blir så där. Okej. Så right up. Right mot sols. Front. Right mot sols. Front mot sols. Right. Nu har vi MU. Det blir alltså det där hållet den gången. Det måste vara så där. Det står till och med där. This to turn the bottom corner block. Okej. Right mot sols. Front. Right. Front mot sols. Right. Up mot sols. Right mot sols. D prime. Det här var en ganska lång algoritm. Det känns som att det är ganska stor chans att man gör fel där. Jag tror inte jag gjorde fel dock. Vi provar att göra bara pyramidsalgoritmen nu då. Vad gjorde jag där? Gjorde jag fel? Ah! Okej. Då får vi prova. Vi löser om den här delen. Det går ganska snabbt. Sådär. Nu ligger vi på hörnet. Jag är förvirrad. Okej, så där. Nu är den löst. Nu provar vi att byta plats på den här, precis som man gör på den vanliga pyramiden. Åh, den är löst! Okej, nice. Okej, jag tror att jag hade ganska mycket tur där, för man borde kunna få fler pariteter. Jag ska visa något. Först och främst, en sak som aldrig hände för mig är att de här centerbitarna behövde jag inte lägga på rätt plats. Så alltså det här fallet där man ska byta plats på centerbitarna. Men eftersom den 4x4 så skulle man också kunna ha det fallet att de här två centerbitarna behöver byta plats. Och de här två är lösta. Och det hade varit väldigt svårt att lösa. Så jag tror faktiskt som sagt att jag hade väldigt tur där. Så ja, jag får väl prova att lösa den här igen och se om det blir svårare då. Jag tror verkligen att det kan bli det. Men i alla fall, jag tycker det här är ett jätteroligt pussel. Om du gillar 4x4 så kommer du älska den här. Det är en spännande blandning av en Pyraminx och en 4x4. Och ja, det var allt för den här videon. Om du gillade den så får du gärna gilla videon och prenumerera för fler framtida videor. Så ses vi nästa gång. Hej!